I grunden för textens utseende finns ditt val av teckensnitt. Teckensnitt, typsnitt eller fonter. Kärt barn har många namn. Alternativa översättningar och namnen har lång historia. Den korta versionen är så här. Ordet typsnitt och teckensnitt kan jämställas. Jag har nog sagt typsnitt hela mitt medvetna liv. Många böcker kallar dem så. Men datorprogram har ofta valt att kalla dem teckensnitt. Så även Indesign. Sedan finns ordet font, som numera i princip betyder den filen som teckensnittet ligger i, som kan spridas, laddas ner och så vidare. På engelska har du orden typeface och font. Teckensnitt skapas av någon som metodiskt formger det. Inte bara varje bokstav, utan ofta en rik uppsjö av extra tecken i riktigt professionellt tillverkade teckensnitt så kan de här variera när det stiger i grad, det vill säga storlek. Plus att det kan finnas många varianter som tunn, fet, medium, kursiv etc. Inbakat i teckensnittet finns även långa tabeller om hur stort avstånd som ska vara mellan varje bokstav, vilket skiljer sig. Ett A för ett J har kanske ett annat avstånd än ett J för ett A. Inte alla teckensnitt har flera mansår bakom sig och inte alla behöver dra in cash till ett mindre team. Och därför finns det att få från gratis till jättemycket pengar. Teckensnitt är ofta prissatta som bilder. Det vill säga du får betala för hur du tänkt använda det. På barnens födelsedagskort får du använda teckensnittet gratis. Ska du använda det i en kommersiell bok får du betala. Det vill säga själva fontfilen kan vara gratis att ladda ner men sen ligger det en skyldighet på dig att betala för kommersiellt bruk. Så håll uppmärksamhet på det när du skaffar dig nya teckensnitt. Förr i tiden brukade det välla in teckensnitt i datorn när du installerade ett Adobe-program. Numera med Creative Cloud, CC-versionen, så gör det inte det. Istället ingår tillgången till tusentals professionella teckensnitt i själva CC-abonnemanget i en online-tjänst som heter TypeKit.